Hej och välkomna. Idag är det söndag. En helig dag, eller? Alla dagar kanske är heliga. Igår kom jag för en nyhet om en kyrka som har rasat. Först trodde jag att det var i New York City. Men det var i Connecticut. En gammal kyrka. Och media rapporterar att den är både från 1640-talet och 1810-talet. Man vet inte riktigt fastän man har kollat upp det. Man har filmat när tornet rasar. Ingen vet varför. Ögonvittnen säger att det kom ett stort svart moln innan och sen rasade kyrkan. Ingen skadades, tror man. Den enda personen som befann sig i kyrkan var Teresa. Kanske moder Teresa. Hon blev varnad av högtalarröster som sa att hon skulle evakuera. Man har bråttom och riva. Det borde ju kanske vara en brottsscen, jag vet inte. Eftersom man inte vet hur den rasade. Men man börjar i alla fall att gräva undan rasmassorna. Man säger att man ska skapa en väg till de två tornen som fortfarande står kvar. För att man måste riva dem. Och de är nu rivna redan. Så fort gick det. Kyrkan ligger i korsningen mellan statens gata och unionens gata. New London. Nya London i USA. Det står T2 på brandbilens lyftkorg som ska inspektera området. Vad ska man tro? Ögonvittnen drar paralleller till 9-11. Man har tagit dit kvinnan som jobbade på larmtjänsten i Connecticut den aktuella dagen. Och hon vittnar om att the switchboard. Växeln sken upp som en julgran om alla som ringde och skulle rapportera om att den här kyrkan i New London hade kollapsat. Vad handlar det om? Är det bara en slump? Ja, en slump tror jag väl kanske inte att det kan vara. Hur kan man börja riva två kyrktorn bara ett dygn efter att klocktornet har rasat? September 11. Sen har vi oktober också. Med de här tvillingtornen som demolerades i på Gaza. Var det i Gaza eller var det? Det var det, va? Var det israelerna som bombade dem eller? Mycket verkar ju handla om religion och många konflikter verkar ju vara sprungna ur
religiösa motsättningar. Samtidigt som det är viktigt att inte förlora sin tro. Sin tro på vad? På mänskligheten eller naturen eller allt. SVT skrev om den här kyrkan som kollapsade också. Rubriken var "Ingen vet orsaken". Hur kan SVT veta det? Har de frågat alla? Det var ju bra att ingen skadades. Kyrkan är köpt av ett privat trosamfund som har haft som, de heter till och med Inc. Incorporated. De har haft som affärsidé att köpa upp kyrkor. Myndigheterna ska nu se över rutinerna för att kontrollera privata byggnader och kyrkor. Kanske måste man till och med granska trossamfundens bokföring, vad vet jag. Kan det vara kopplat till något annat som vi ser i nyheterna nu under helgen? Den här märkliga kyrkan som föll ner utan att någon vet varför. Med sin trasiga klocka också, som man hade samlat in pengar till för att renovera. De två största nyheterna idag, eller om de kanske kom igår, det är väl att FNs matprogram, hjälpprogram, livsmedelsstöd, vad heter det? Det visar sig att flera av deras medarbetare verkar vara medlemmar av Hamas. Så att FNs egna medarbetare har skapat den här krisen, eller varit med, medverkat till att skapa den här krisen, ser det ut som. Europa är så givmilda och väst är så givmilda mot Ukraina och skickar så mycket vapen. Och vad gör ukrainarna? De skär emellan. Skulle de inte använda vapnen för att bekämpa Ryssland? Istället försöker de profitera på vapnen. Jag känner i alla fall att man är väldigt trött på alla de här mediala signaleringarna. Vad känner du till? Är det bara att sälja lösnummer? Eller är det för att nå, eller för att skapa en bred opinion mot hur galet det är? Men hur ska vi överleva alla rapporter om hur galen världen är och hur privata vinstintressen har kidnappat allt? Mm.
Någon har säkert gjort sin beräkning på det. Om det är så att svenska staten har beräknat att svenska befolkningen ska kunna försonas med tanken att vi ska skicka ut våra barn i krig. I en hopplös uppgift som bara slutar i våra barns död. Om vi ska kunna gå runt med den tanken så måste man ha gjort en avvägning att vi klarar det. Eller har de gjort avvägningen att vi ska brytas ner? Tack för att ni har tittat och tack för alla gåvor på Swish och PayPal. Ha en fortsatt fin söndag. Hej då.